Du lär dig svenska, men du kan ännu inte tala flytande. I den här podden visar jag dig varför det inte beror på ditt ordförråd. Många tänker att de behöver fler ord, men det stämmer ofta inte. De flesta kan redan mycket mer svenska. De förstår texter och samtal, men när de ska tala blir det svårt. Problemet är inte ett litet ordförråd. Problemet är att din hjärna inte hittar orden tillräckligt snabbt. Du har mycket kunskap, men du använder den inte aktivt. Och just det ska vi ändra idag. Välkommen till ett nytt avsnitt. Jag är Erik och jag hjälper dig att tala svenska lättare och säkrare. Idag ser vi varför du inte talar flytande trots många ord och vad du kan göra. Du förstår vad som stoppar dig. Du får enkla steg som du kan använda direkt. Inga svåra regler. Ingen press. Bara lätta metoder så att du använder orden du redan kan. Stanna kvar. Tack Erik, jag är glad att vara med igen. Jag är Lina och jag visar dig hur du använder allt i vardagen. Erik förklarar grunden. Jag ger dig exempel och små övningar. Så börjar du tala direkt. Bara med träning blir dina ord snabba och lätta. Låt oss se till att svenska blir en del av din dag. Låt mig ställa en fråga. Hur många timmar har du sett svenska videor? Hur många grammatikregler har du lärt dig? Hur ofta har du lyssnat tyst? Och ändå händer samma sak varje gång. När du ska tala känns dina läppar stela. Din tunga blir tung. Din röst blir svag. Ditt huvud blir tomt. Det händer inte för att du gör något fel. Det händer inte för att du är dum. Det händer inte för att din svenska är dålig. Orsaken är enkel. Din mun är inte tränad. Nästan ingen säger det till dig. Du lär dig ord, du läser texter, du lyssnar på poddar. Men du tränar inte musklerna för riktigt tal. Därför händer inget nytt. Därför känner du dig låst. Därför tappar du ditt självförtroende när du ska tala. Svenska finns inte bara i ditt huvud. Den finns i dina läppar, din tunga, din käke och din röst. Om du inte tränar, det känns tal alltid konstigt. Men idag slutar det. Det här avsnittet är annorlunda. Ingen tråkig grammatik. Inga tabeller. Inget upprepande utan känsla. Idag bygger vi riktigt tal. Lätt och utan press. Nu visar jag dig hur du tränar direkt i din vardag. Många tror att man behöver mycket tid. Men det stämmer inte. Du kan träna din mun överallt, även lite vid sidan av. Till exempel på morgonen i badrummet. När du borstar tänderna kan du forma enkla svenska ljud. Du talar inte, du bara formar. Din mun lär sig nya rörelser. Eller när du går till jobbet kan du öva korta meningar tyst för dig själv. Enkla meningar som jag går nu eller jag mår bra idag. Innehållet spelar ingen roll. Det viktiga är att dina läppar arbetar. När du lagar mat kan du överdriva ord. Gör stavelserna stora. Dra ut vokalerna. Det låter roligt men väcker dina talmuskler. Och när du är trött på kvällen kan du sitta 1 minut och läsa en kort mening högt. Inte snabbt utan klart. Du behöver inte låta perfekt. Du behöver bara låta. Det är skillnaden. Många tror att de måste vänta tills de har tid. Men du behöver ingen tid. Du behöver bara små stunder. De stunderna har du varje dag. Och just då gör du stora framsteg. Om du talar några sekunder varje dag vaknar din mun. Dina läppar blir mjukare. Din tunga blir snabbare. Orden kommer lättare. Meningarna flyter bättre. Ditt huvud blir inte längre tomt. Vänta inte på den perfekta situationen. Använd din vardag. Varje liten handling kan vara en övning. Då börjar riktigt flytande tal. Stanna kvar, för snart visar vi dig den första övningen du kan testa direkt. Precis Lina, det är poängen.
Många väntar på det perfekta ögonblicket. När jag har tid, när jag är motiverad, när jag har mindre stress, då börjar jag. Men det ögonblicket kommer aldrig. Språk händer inte i perfekta stunder. Språk händer i livet. Nu säger jag någonting som känns obekvämt, men förändrar allt. Du blir flytande först när din mun får små uppgifter varje dag. Inte ditt huvud. Inte din grammatikbok. Din mun. Och det sker precis som Lina sa, i små stunder i vardagen. Tänk att du bara använder 3 situationer per dag. Morgon i badrummet. På väg till jobbet. Kväll i köket. Om du talar 10 sekunder i varje stund får du mer riktig träning än många får på en hel vecka. Din hjärna älskar upprepning. Din mun älskar rörelse. När båda möts uppstår riktigt flyt. Inte perfekt, men flytande. Och du märker en förändring snabbt. Inte efter en månad, utan ofta efter några dagar. Orden kommer snabbare. Pauserna blir kortare. Din kropp minns. Det är precis det vi vill åt. Samla inte kunskap, utan skapa rörelse. Din mun måste lära sig att forma svenska som ett riktigt språk. Det händer inte i huvudet. Det händer i vardagen. Därför visar jag dig nu en övning som tar 5 sekunder och gör ditt uttal bättre direkt. Stanna kvar, för nu blir det praktiskt. Ja, och nu säger jag något som många inte vill höra, men alla måste höra. Det finns vanor som stoppar dig när du talar svenska. Du gör dem varje dag utan att märka det, och de hindrar dig från att bli mer flytande. Jag säger tydligt vad du inte ska göra och hur du gör rätt. För det första, sluta tala bara i huvudet. Många tänker meningar tyst, men säger dem aldrig högt. Din hjärna tror att du övar, men din mun lär sig inget. Att tala högt är träning. Att tänka tyst är det inte. Gör varje mening hörbar, även när du är ensam. Försök inte skapa perfekta meningar. Många planerar för länge. De vill säga den bästa meningen. Det gör dig långsam och blockerad. Säg en enkel mening direkt. Snabbt är viktigare än perfekt. Översätt inte hela tiden från ditt modersmål. Det gör dig osäker och stoppar flödet. Tänk direkt på svenska. Använd enkla ord. Bygg små meningar. Analysera ingen grammatik när du talar. Grammatik hör till din studietid. Under talet är ljudet viktigast. Tala högt, kort och ofta. Använd enkla meningar. Upprepa dem under dagen. Lyssna på ljudet. Gör det lätt. Öva många små stunder. Det är mer effektivt än ett långt pass. Dessa små ändringar hjälper dig. De ger dig lugn. De ger dig kontroll. De ger dig riktigt flyt. Forskning visar det också. Flytande tal handlar mindre om kunskap. Det handlar mer om automatiska mönster. Din hjärna har 2 system. Ett snabbt system och ett långsamt system. Många som lär sig talar via det långsamma systemet. De tänker för mycket. De letar ord. De analyserar meningar. Det blockerar. Din hjärna vill tala och tänka samtidigt. Det går inte. Modersmålstalare använder det snabba systemet. De reagerar. De tänker inte efter. Det kan du också lära dig. Din hjärna kan skapa nya mönster. Du behöver korta upprepningar. Många små delar, inte långt, kort, ofta. Så skapas nya kopplingar i hjärnan. Inte med långa listor. Med små talstunder. Din mun minns rörelser också. Som när du dansar. När du upprepar ljud, ofta minns din mun rörelsen.
Du talar alltså även med din kropp. När du tränar din mun försvinner blockeringen. Flytande svenska kommer när huvud och mun arbetar ihop. Du tror kanske att du inte talar flytande för att du inte kan något. Men ditt problem är inte kunskapen. Problemet är att du inte får fram orden. Din mun är för långsam. Ditt huvud vill kontrollera allt. Det gör dig långsam. Det stoppar flödet. Du tänker istället för att tala. Modersmålstalare gör inte så. Deras mun reagerar först. Det kallas automatisk produktion. Och den kommer med träning. Din mun måste tala oftare. Tala modigare. Inte perfekt. Bara regelbundet. Då kommer förändringen. Orden kommer tidigare. Pauserna blir kortare. Rädslan blir mindre. Du märker plötsligt att du kan. Inte tack vare mer kunskap. Tack vare träning. Det vill vi ta dig. Många undrar nu hur lång tid det tar. Det sker inte på en natt. Jag lärde mig länge. Jag läste och lyssnade mycket. Men jag talade lite. Jag trodde att jag behövde fler ord. Men när jag tränade min mun varje dag förändrades allt. Inte på en dag, inte på en vecka. Men efter 2 veckor blev jag snabbare. Jag hade färre pauser. Jag tänkte mindre. Min mun hittade orden tidigare. Efter några månader var det normalt att tala högt. Utan rädsla. Utan blockering. Det var den stora skillnaden. Vänta inte. Gör ett litet pass varje dag. Bara 5 minuter. Mitt självförtroende blev starkare. Jag kunde orden alltid. Men nu kunde jag använda dem. Det kan du också nå. Okej, och nu tackar vi dig för att du lyssnade. Om detta avsnitt hjälpte dig kan du gärna gilla det. Dela det med vänner som också lär sig svenska. Det hjälper oss och många andra. Och innan vi slutar har jag en fråga till dig. Vad är en sak du ska öva högt idag? Ingen stor plan. Bara en liten övning som rör din mun. Skriv till oss. Vi läser varje meddelande. Du är inte ensam. Varje steg räknas. Var modig. Var högljudd. Ge din mun chansen att lära det som ditt huvud redan vet. Tack för att du var här. Och även från mig ett stort tack. Det är en glädje att följa dig på denna väg. Håll i, öva högt. Var inte rädd för fel. Du klarar det. Vi ses nästa gång.